Tjena allihopa, det här är Mlystien och idag ska vi fortsätta med mera Minecraft här. Jag är, som ni såg innan, så var det en video på att jag var ledsen att jag inte hade liksom lagt upp en videoklipp eller ett videoklipp. Eller att någon, alla de här, vi vill inte att ni ska vara ledsna, så vi ska försöka lägga ut lite mera. Och anledningen till att, om ni inte såg videon innan, så ni kan ju klicka på den. Så kan ni, men om ni inte har så himla mycket tid och bara vill kolla på den här, så kan jag berätta nu att jag har inte kunnat lägga ut videoklipp som jag har varit hos min far. Alltså inte hos min mor, där jag har min dator. Obvious, i alla fall. Och Måns har, jag vet inte vad det är för fel, varför han inte har lagt ut. Han får väl försvara sig i en kommande video. Men av någon anledning har inte han lagt ut något. Jag vet inte om det är något YouTube-problem eller någonting. Men det, så var det i alla fall för Erik, att han kan egentligen inte lägga ut videoklipp. Och det har någonting med hans Chrome, alltså Google Chrome, att göra, säger han. Och det är bara synd. Så, men anyways, så... det var ungefär allt jag ville säga. Och den här ska jag ändå vara. Ska vi grilla lite clay? Glas, iron. Oj. Lol. Seriöst. Så. Vi har clay i alla fall. Kan vi kanske ha en panoramavägg där inne? Det kan vara rätt snyggt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag menar, jag är ju aldrig oärlig, så jag ska... Nej, där kan jag vara ibland. Men oftast inte. I varje fall var det ungefär vad jag tänkte den här episoden. Att vi är klart liksom. Nu pratar jag lite lame, bara. Vad ska jag göra? Så jag utmattade efter att jag sa det. Men i varje fall, vi ska försöka byta ut den här. Ja, den där kan jag lika gärna. I alla fall, vi ska byta ut den här väggen. Den här väggen ska vi byta ut mot clayblock. Jag tycker inte clay är så himla snyggt. Men det får vi go for a try. Men vem bryr sig? Någonting sånt där. Clayen är ganska, vad heter det, smooth, eller vad man ska säga, på våra texture pack. Jag ska faktiskt göra om den lite grann för att få den lite, alltså, mindre smooth. Jag har faktiskt gjort lite här i kanterna så, här, så att det inte ska vara helt smooth. Men det är väldigt för mycket smooth. Och det gillar inte ens Måns. Det är oftast man inte gillar saker. Men i alla fall, Måns är Måns och jag är så, vem bryr sig. Men som sagt, jag ska ändra det. Det får ni se. Svärd ska jag också ändra, för det tycker inte jag ser så himla snyggt ut. Kommer antagligen göra det som till det var från början ungefär. Kanske lägger till någonting mer. Jag har ju ändrat där nere på svärd, alltså det här. Så det ska inte vara fara. Men alltså jag menar, om det skulle vara någon fara. Minecraft liksom har tagit över lite. Jag kör lite mer Minecraft. Det känns riktigt bra faktiskt. Riktigt kul. Jag älskar Minecraft. Jag kommer alltid älska Minecraft, och hoppas ni gör det. Det hjälps jag antagligen med Minecraft. Det är så himla blockigt. Jag älskar det. Jag ska faktiskt göra. Hur är det med de här träden och... Nej, med tanke på att om björk... blir sådana här så att... Alltså utspretiga så att det är så här kvistar och sådana här överallt. Mer än de här. För jag tror att björk har lite mindre. Awesome. Det är inte jag som har kredit för det, men
Jag har tänkt inte att jag redigerar mitt skrin. Det var faktiskt blev rätt snyggt, så alltså väl arbetat ska jag säga, för snyggt blev det inte, men ja, vad man nu ska säga. Om jag hade varit en annan person så hade det varit snyggt, om det hade passat liksom, men det passade någonting inte, och för att jag inte hörde av någon kompis eller något, men eller dels det, men det var liksom, ja, jag känner själv, alltså jag är inte så himla brun. Jag är inte så himla brun som jag ritar mig själv på den här, så det, nej, det stämde helt enkelt inte. Ja. Är det 4 block här? Nej, 3 block. As always. Jag är lite dum, visst. Dum i huvudet, men... Eller förresten, ska vi ha i mitten? Det är frågan om vi ska ha den i mitten. För då skulle vi kunna... Ja, vi slipper... Ja, vi slipper faktiskt gälla om vi ska ha en grej i mitten. Men jag väntar med det. Jag hade tänkt att jag ska gå ut och hämta mig lite mera får. Hämta lite mera får, det låter bara pedofilaktigt, men... Vad menar jag inte? Hämta får, alltså. Hämta får! Jag ska hämta får, jag vill ha får! Nej, utan det är lite mer att... Jag måste hämta får helt enkelt för att kunna få den. Hämta får, vad pratar jag om? Jag ska inte hämta får, jag ska sätta upp. Som konstigt. Så jag måste hitta lite får. Och jag undrar ni säkert om får på lamm. Och det gör han. Det har inte med saker att göra, utan var finns får? Undrar ni. Och det finns överallt. Utom här. tydligen. Det är förresten. Vi ska ju... Nu var jag riktigt dum faktiskt. Och hjälp. Kanske vi ska... Jag har lite intressant att liksom fuska i den här alltså avsnittet eller någonting. Alltså fuska, riktigt fuska. Med så här creative mode och shita till sig grejer. Och jag har inte gjort det. Så nu behöver ni inte vara oroliga bara för att jag säger det. Men just det där med att få får kommer på nu. Att få får. Skaffa lamm istället! Det är mycket godare kött. Jag vet inte. Det borde vara. Jag vill inte med saker att göra. Alltså, får. För jag måste liksom... eller jag vill ha får. Som en liksom oändlig källa, eller om man ska säga. Och jag vet inte varför jag gick ner här. Så jag gör så här lite snabbt. Om ni förstår vad jag menar. Så jag tänkte att jag speedar upp den här delen och gör en liten farm. Först ska jag göra trä, så att jag ska använda create mode, för det ska jag fixa. Men det ska inte vara något problem, eftersom jag litar på er att ni inte ska griefa kanalen. Vilket ni inte kan göra i alla fall. För jag ska göra en farm. Och med farm då menar jag en fårfarm med ägg som jag ska få i create mode. Så det är därför jag ska göra det helt enkelt. Så det behöver inte oroa er. Nu ska jag bara ändra, eller få skaffa staket. Och jag tror att pinnar var så här. I varje fall så tänkte jag göra jag tänkte ta bort det här berget i en liten timelapse faktiskt. Så tänker jag bygga en farm här med en timelapse. Så utan creative mode, det var någon som kommenterade så här bara: "Ah, då creative mode. Men kommer döda dig." Nej, så sa hon inte, men typ "Ah, creative mode. Han använder creative." Ja, jag menar, det var inte creative mode om ni tror det, utan det var liksom uppspeedat. Om ni förstår. Så jag inte oroa. Och by the way, jag gör det först. Jag fann det sen. Så. In komma och det börjar bli fel. Varför har jag ens?
Jag har ingen ull. Jag har ingen ull. Vad är det för skit? Alltså. Sekt eller sekt liksom. Jag älskar det här med vad heter det. Sekt eller sekt eller? Va? Oj. Oj. Nej, jag vill inte spendera en natt. Jag kommer ju självklart dö. Jag tror att jag tar med mig spadar. Jag behöver ta med mig torches. Men vi gör en så här liten snabb grej ändå. Så från och med nu så har jag uppspirat det. Så tror jag inte att jag kommer creative mode. Hej då.
Oj. Jag glömde att se på micken där. Ja, tjena igen allihopa. Så här blev det. Tog mig kanske en halvtimme ungefär. Och gör, eller en kvart kanske. Att fixa bort. Blev rätt bra faktiskt. Blev rätt fint tycker jag. Utsikten här och ja, det blev mycket bättre än förut i alla fall. Så här lång tid tar det faktiskt att ta bort det. Om man har normal speed med iron och såna här. Och en diamond. Halva livet på diamond tog det. Jag vet inte om det var riktigt värt det, men jag börjar tro att det är värt det faktiskt. För det blev riktigt bra. Riktigt fint blev det. Däremot har jag nästan ingen plats kvar. Så this is my opinion that I going to put my chests here like that and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17, vad pratar jag om? Jag är inte bra på engelska. Eller jag är sådär på engelska. Ja, oh, sådär gör vi. Så lägger vi sten här. Där. För det här tar upp alldeles för mycket plats. Hjälp mig. Så! Nu imorgon. Tänkte då, eller jag kan lika gärna nu faktiskt fixa farmen. Så la jag grinden av där. Hur var det man gjorde grinden, eller var det så här? Smarta mig! Okej. Okay. Sådär gör vi. Behöver mycket saket kan jag tala om. Blir ändå bara lite granna när man gör så här. Staket också. Det kommer ta mycket trä där. Kör en natt. Oj. Ska vi ta en till. Ja, det här kommer definitivt inte räcka. Så, och sen så. Och där. Fint. Där innebär att vi behöver mycket mer. Vi kan ta timber, göra här. Göra sånt av. Så gör vi. Sen sätter vi dit. Vi kan alltid göra från två håll så här och sen 16 och sen. Där vet jag inte varför jag gjorde det, men och sen brukar jag alltid dela upp till 3 och sen dela där. Och så blir det 2 över. Ja, det blir så, 20 till 41. Så jo, för att vi ska ha en farm här. Och få
får. Som ni kanske förstod. Och den kommer vara massiv. Alltså. Det kommer vara mycket får här. I varje fall. Som ni kanske förstår. Det är ganska stor inte det. Ska jag dubbelta det, jag tänkte. Eftersom jag har flymod så kan jag hoppa upp på den här. Det var någon som frågade förut. Och det är för att jag har flymod. Det kommer jag, alltså det... Så jag är så himla van att hålla in shift hela tiden, så... Det var inte min mening. Om jag hoppar upp på... Nej. Vi ska ha en till grind där. Så. Vi behöver inte mer. Se nu. Vi behöver åtminstone sådär mycket till. Nej, inte så mycket till, men sådär kanske. Nu när jag tänker efter så ska vi nog ha en liten grind till den där också. Så att det finns flera olika vägar. Så de inte kan komma ut på något sätt utan inte ens när jag öppnar dörren. För då måste de ut genom den dörren också. Då pular jag in dem där om man kan säga så. Så jag kommer nog ta några av de här till den grejen. Så det sista jag har över nu. Om inte jag ska använda det till kök eller ja, något liknande. Tänkte att... det är så bra. Jag ska faktiskt ta och... Det jag har på mig. Tur att jag har de här pinnar. Så blir det väl. Så vi ska bara ha en så... Det gör vi så vi ska... Grejen att vi får inte spana. Vi ska inte få. Varför gjorde jag så? Så här ska jag. Oj. Nej, det går faktiskt inte. Då får jag faktiskt ta och... Hur gör jag då? Kanske här. Grindar runt mobilen. Det är där. Ja. Kommer jag in så där. Får jag ta bort den där? Mega, mega bra. För jag kollade på en av Stamsets videos. Jag vet, jag kollar på Stamsets fortfarande. Man kan aldrig tröttna på han. Jo, man kan faktiskt göra det. Men det har inte med saken att göra. Jag kollade på Stamsa, en av Stamsas videos. Så såg jag... Jag tror att han heter... Jag vet inte vad han heter. Vad heter han? Ja, någon av de där Stamsa... Eller ja, skrivarna i 1997. Som hade en sån här... Fast han har dem på sidan så här. Och det tyckte jag alltså, det är värsta smarta idén. För då måste de dels komma upp på den här. Och när de väl har kommit hit så ska de komma ut. Och när... Och enda sättet de kommer in dit är antagligen att lagga fast sig uppe på en sån här och hoppa dit. Eller, medan jag går ut så kommer den vidare hit. Och det kan bli så om jag håller i till exempel spaghetti upp så jag vet det. För det är som deras bete, om ni fattar. Skit. Men det är nu jag ska gå till min chest. Kolla om vi har. Vi hade inga. Nej, då får vi skita i det. Vi hade inga ben. Men nej, i varje fall, jag ska spana på nu med creative mode faktiskt. Och nu undrar ni sig varför. Varför ska du förstöra den här Let's Play med creative mode? Nu, fast det är inte att förstöra. Jag vill göra det mera bättre.
göra bättre. Ja, så där gör jag i alla fall eftersom jag har det här modet, eller ja, modet. Gå ner hit, hittar Nest Chi. Nest Chi. Jag vill så. Jag tänkte att jag skulle ha lite mer kanske också.